Här kommer uttagningen av en bruttotrupp med 36 spelare som ska banta ner till 26 spelare som ska åka till U18 EM i Polen under ledningen av Kristoffer Nilsirius och Knogo Enduro. Följande spelarna har blivit uttagen. Forwards: Anton Wikström, Enköping. Tobias Stråle, Enköping. Carl Melberg, Malmö. Anton Lindfors, Erikslund. Alexander Pelombo, Norrköping. Mohamed Almesawi, Södertälje. Kevin Hansen, Göteborg. Jesper Andersson, Vänersborg. Albin Raff, Örebro. Gustav Larsson, Malmö. Maurits Jursen, Erikslund. Carl Hård, London Irish. Olle Högström, Malmö. Henrik Ek, Norrköping. Connor Nils Stevens, Wellington College. Björn Stavius, Stockholm Exiles. Kevin Parker, Spartacus. Marcus Hjärpehåll, Norrköping. Jakob Tauber, Erikslund. Liam Wartell, Enköping. Och Ludvig Ternblom, Enköping. Backar: Björn Elvin, Erikslund. Martin Svensson, Stockholm Exiles. Simon Sätre, Enköping. Erik Jonsson, Malmö. Max Green, Leeds. Carl Lindroth, Hammarby. Jonathan Olsson, Vänersborg. Rickard Nunstedt, Vänersborg. Lukas Gustafsson, Stockholm Exiles. Love Anderberg, Malmö. André Svensson, Södertälje. Alfred Nordgren, Malmö. Anton Öhman, Stockholm Exiles. Kasper Lindqvist, Erikslund. Rory Wharton, Malmö. Sigge Frisk-Venov, Malmö. Philip Murphy, Corinthians. Grattis och lycka till, grabbar. Vi ser fram emot att jobba mer mot EM.